upp till ett sporthotell bland våra höga fjäll. Vi ville åka för att roa oss i påsk, men vi i pressen såg att vår moral är låg om vi ska trängas i en skiduthyrningskiosk. Att utan skidor var det får gå lika bra. Vi får ju inte stå och smittas du och jag. Livestreamad afterski, sånt gillar inte vi, men vad att göra mitt i denna pandemi. Det är inte hälsosamt att fira påsk i fjällen eller att vila ut i era sommarställen. Ingen off-pist-åkning i en nypudrad dal. Finns ingen plats för dig på fjällens vårdcentral. Och hellre rullskidor där hemma i rondellen. Det är inte hälsosamt att fira påsk i fjällen. Och ska vi någonsin få njuta av den ljuva afterskin, får vi vänta tills det kommit ett vaccin. Epidemiologen sa kom nu i år, åk ej till kusten för att roa dig i påsk. Och är du 08 så håll dig långt borta, för får du feber där så är du ganska torsk. Du till din skärgårdsö kan säga tacka adjö, lägg ägg och stanna hemma i din närmiljö. Och känns din panna het så ska du veta det, du bidrar långsamt till en flott immunitet. Det är inte hälsosamt att fira påsk i fjällen eller att bila ut i era sommarställen. Om kniven slinter när du pillar upp ostronskal, finns ingen plats för dig på skärgårdsvårdcentral. Och hellre rullskidor där hemma i rondellen. Det är inte hälsosamt att fira påsk i fjällen. Och ska vi någonsin få njuta av den ljuva afterskin, får vi vänta tills det kommit ett vaccin. Det är inte hälsosamt att fira påsk i fjällen eller att bila ut i era sommarställen. Om kniven slinter när du pillar upp på strånskal, finns ingen plats för dig på skärgårdsvårdcentral. Och hellre rullskidor där hemma i rondellen. Det är inte hälsosamt att fira påsk i fjällen. Och ska vi någonsin få njuta av den ljuva afterskin, får vi vänta tills det kommit ett vaccin. Och ska vi någonsin få njuta av den ljuva afterskin, får vi vänta tills det kommit ett vaccin.